En svensk gruppe som også feirer 10 år sitter ved siden av meg nå. To av dem. Ta vel imot gutta fra Kent. Good morning. Vi må bra. Er det bra? Ja, vi må jättebra. Velkomne skal dere være. Dere skal spille i kveld. På først og sist. Ja. Og så feirer dere også 10 år. Ja. Men. Skit gamle. Ja. Føler du det på kroppen? Nei. Vi lever ennå. Vi er piggere enn noensinne. Ja. Du føler det? Ja. Vi snakker litt om navn i dag. Om hvorfor band heter det de heter. Har dere noen historie bak hen? Nei, det finns ingen direkt historie. Vi hadde massa olika namn som vi satt och valde mellan och så ja, bockade av där på en lista och sen vad fan heter vi inte Kent för det blir bra det tror jag. Det finns ingen direkt sån här. Det är inte som att döpa ett barn det. Nej. Är det ett väldigt demokratiskt band? Ja, det måste jag säga att vi är faktiskt. Alla har ju sin del att säga och när vi gör musik så är vi väldigt demokratiska. Om alla gillar det vi gör då går vi vidare med låten. Om en inte gillar då får vi jobba tills alla gillar det. Det har vært mye prat i Norge i forkant av besøket her at dette er en veldig dyster plate. Den er litt svart og litt depressiv, og du har også fortalt at du ikke liker å spille når det er lyst ute. Er dette... Ja. Det kan ikke finnes noe rockband som tycker om å spille når det er ljust ute. Nei? Nei, det tror jeg. Mister du hele effekten? Så? Ja, med hele det her bakljus og hele ljusshowen. Det er så her i Norden, når du er ute og spiller på våren och sommaren så då får du det här dagsljuset. Det går ju inte att komma åt. Det ska oftast vara tyst innan 12 också när man spelar utomhus. Så att för oss var det ju enda sättet att antingen spela i ishallar eller så egna tält då. Och vi lyckades faktiskt få tag i de här tälten som tar mellan 10 och 20 000 pers. Så att, det har aldrig gjorts i Sverige förut i alla fall. Så det är kul att få vara först. Vi ser hur det går. Ingen aning. Vi kan snakke litt mer om det etterpå. Det vi skal gjøre nå er å hoppe litt tilbake på singellista, fordi vi er nesten ferdig. Men dere ligger på plass nummer 6. Herlig. Så vi gjør et okay. Skru tilbake. Kent, maks 500. Straks tilbake.